Det här är faktiskt bilder från Sverige just nu. Eller närmare bestämt Vildmarksvägen, en sträcka på 3 mil mellan Stekenjokk och Gäddede som nu håller på att skottas fram. Upp till 2 veckor kan det ta att röja vägen. Och det är lätt att köra fel och hamna utanför. Man får ju skrapa ner sig om man är på asfalten och kommer fram några risbuskar. Där är man ju på sidan. Hamnar du utanför ibland? Ja, igår då var det när det var så dåligt väder. Då hamnade man ju utanför 3 gånger. Då vart, allt slog bara vart tätt och vitt. Så då åkte man till slut åt diket. Då såg man att det kommer fram någon risbuske. Så då var man ju fel. Då var det bara backa tillbaka och ta nytt. Ja, det är en mäktig känsla då man står här mitt på Vildmarksvägen. Asfalten är framme, men snökanterna är nog 2,53 meter här. Och det är mycket snö kvar att röja innan den här fjällvägen är klar att köra på. I år är snön hård som betong och det betyder att det tar cirka 1 timme att röja 1 kilometer av Vildmarksvägen med snöslungan. Nu blåser det ordentligt och det är gott om snö. Är det inte lite värt tidigt ni startar med snöröjningen nu här i fjällen? Ja, han ska ju vara öppen till 6 juni i vägen, så att det gäller ju varje tid. Man vet ju aldrig hur länge det kan ta. Det beror på hur mycket snö det är. Ibland kan det ju gå fort och ibland kan det ju gå sakta. Det beror ju helt på förhållandena.